Ja, jag kommer. Och så Jonas, du går först. Du går först med den här pärlen. Och så blåser du den bubblan. Och så ja. Och så mamma. Och så tyst nu så är det igång ibland. Och så smyker vi. Tysta nu hörni. Så. Gå försiktigt i trappan. Och så stanna utanför dörren bara. Nej, det är ingen vanlig dag, för det är Lottas födelsedag. Hurra, hurra, hurra. Ja, det är där, Lotta. Ja, vad är det här för födelsedagen? Grattis, Lotta. Där får du bubblor. Varsågod. Har du sett, Lotta? Ska du räkna ljusen? 1, 2, 3, 4, 5. Bravo. Bra. Nu vill jag 5 år. Ja, här. Blås ut. Ja? Gunga får du av pappa? Ja. Ja, där är en till. Vad kan det vara, tror du? Få se. Åh, vilken fin. Putte blåbärsskogen. Ingen cykel. Du klarade bra med trehjuling ett år till, va? Gissa vad det där är. En present till. Det är något jag önskat dig. Åh, vad fint. Den kan du ha när vi går till affären. Vilken stor. Vilken fin. Det är den finaste väskan jag har haft.